Hej och välkommen till Maxi Flygstaden. Nu går vi in i vår 9:e ombyggnadsvecka med allt vad det innebär. Tidsplanen följs till punkt och pricka faktiskt, och det är vi jätteglada för. Förra veckan blev vi färdiga med vår manuella delikatess. Vi blev också färdiga med vår non-food-avdelning. När det gäller non-food tänkte jag faktiskt Joel ska få berätta lite kring det. Rivningen av vårt gamla apotek fortsätter denna veckan. Annette kommer tillbaka till det. Och färskvarorna, det händer ju så mycket nu. Men det tänker jag att Fredrik, Emily och Sebastian ska få berätta mer om. Men först över till Annette och hur går rivningen av gamla apoteket? Annette, hur går det? Tack Tommy! Veckan går alldeles strålande. Den är full gång och vi river vårt gamla apotek. Så jag tänkte att ni ska få följa med in och kolla hur det går. Häng med så går vi in och kikar. Nu är vi inne i gamla apotekets lokaler. Här bygger vi upp vår nya kundserviceavdelning som vi kommer ha premiär av i slutet av vecka 12. Alltså vår gamla förbutik kommer bli vår nya kundserviceavdelning med post, spel, kundärende, allt för kunden. Vi finns för er helt enkelt. En annan unik, spännande sak vi kan presentera och avslöja nu är att vi kommer installera en postrobot. En postrobot som förenklar kundens postärende. Mer om det lite längre fram under ombyggnadsinformationen kommer det när vi börjar installera den i början av maj. Nu Joel, tänkte jag att du ska få visa oss hur fint blev det på Colonial Nonfood som vi byggde om förra veckan. Över till dig Joel! Då tackar jag för det Annette, så ni är välkomna till vår non-food-avdelning. Där ingår både toalett- och hushållspapper, djurmat, rengöringsmedel och baby och barn bland annat. Det vi har gjort här är att krympa avdelningen lite för att få plats för frysen som kommer komma upp här om några veckor. Men däremot så har vi inte tummat på våra sortiment, utan det kommer vara exakt samma sortiment som vi haft tidigare. Då tänker jag att vi går vidare till baby- och barnavdelningen, så tar vi vidare där. Då är ni välkomna till vår baby- och barnavdelning. Här kommer vi ha ett stort fokus på våra allra minsta familjen, där vi kommer ha ett brett sortiment och till ett riktigt bra pris. Det var egentligen allt för oss på non-fooden. Och nu skickar jag barnen vidare till Fred, Emily och Sebastian på färskvaruavdelningen. Hur går det egentligen där borta? Tack Joel och välkommen till färskvarorna. Det har ju hänt massor här nu. Och vi har börjat med att malla våra pålägg här. Och vi håller även på med alla våra färdigmatsfisk. Och den vegetariska maten också hamnar på sin rätta plats. Vi håller även på att malla in ost i mat här bakom, såsom riven ost, mozzarella och halloumi. Och över till Fredde. Ja, här står jag vid våra gamla diskar. Det är faktiskt sista dagen vi ser dem vid liv. I natt åker de ut och våra nya miljövänliga diskar kommer på plats under veckan här. Det är sådana diskar med CO2, så de är en mycket miljövänliga disk. Det är därför vi byter ut alla diskar till de nya med CO2. Ja, tja. Då kommer jag in här. Jag tänkte att du ska följa med mig igen Josefin. Jag har lite kvar jag ville prata med dig om här. Vi glömde ju det allra viktigaste. Alla våra favorithylla, tacosen. Den kommer vi bygga upp här under dagen. Och det kommer bli vår nya plats för tacon. Här vid frysdiskarna kommer den finnas och stå klar efter idag. Ja, tycker ni att det var allt för idag? Eller har vi kanske missat någonting som vi inte riktigt fått med idag? Jag funderar på Martin. Har vi inte varit med någonting i videon idag? Jag tänker att vi går och kollar läget med honom också och ser vad han gör. Åh jäkelen, ni hittar mig denna vecka med. Denna veckan är det fullt upp. Annette har gett oss en underbar lista att följa. Så... Det är bara att sluta dricka kaffe så syns vi nästa vecka. Hej upp!